Hej och välkomna! Vi har följande uppgift. Givet f av x är lika med x upphöjt till 3 minus 3x i kvadrat plus 1. Bestäm eventuella lokala extrempunkter. Och extrempunkterna då, det är ju då maximipunkt, minimipunkt eller terrasspunkt. Och för samtliga de här så är det en sak som vi vet, och det har att göra med derivatan. Vi vet att derivatan i de här är alltid lika med noll. Så att extrempunkterna är de här tre versionerna. De är lokala eftersom kurvan kan svänga av sig utanför de här punkterna. Men vi ska alltså använda då derivatan och teckentabellen. För vi minns att när vi tittar på derivatans tecken på maximumpunkten så hade vi en positiv derivata, vi hade derivata 0 och sen negativ, så att den teckenväxlade på det sättet. Minimpunkt, så var det tvärtom, minus 0 plus, den går så. Och terrasspunkten så har vi då antingen minus 0 minus, neråt, eller plus 0 plus, uppåt. Så det vi ska börja med är att derivera den här. F' av x är lika med, deriverar vi 3x. När det gäller x upphöjt till 3 så får vi 3x upphöjt till 2. Deriverar vi minus 3x upphöjt till 2 så får vi minus 3 gånger 2x. Och deriverar vi 1an som är en konstant term så är det lika med 0. Så det blir de här två termerna i våran derivata. 3x i kvadrat minus 6x. Vi vet ju att i extrempunkterna ska derivatan vara lika med 0. Det vill säga det här och det ska vara samma sak. Då sätter vi ihop dem till en ekvation. 3x i kvadrat minus xx är lika med 0. Ska vi lösa den här ekvationen enklast så tar vi och faktoriserar. Vi bryter ut 3x i båda termerna. Då har vi kvar ett x i första och minus 2 i den andra termen. Lösningen på det här är att antingen så är första faktorn här 3x lika med 0 eller så är andra faktorn, hela parentesen, x minus 2 lika med 0. I det här fallet så får vi x1 lika med 0. Och i det här fallet får vi x2 lika med 2. Det är alltså våra två punkter där vi kan ha lokala extrempunkter. Och nu ska vi analysera vilken sorts extrempunkt vi har. Har vi maximpunkt, minimpunkt eller terrasspunkt i de här? Så vi gör en teckentabell. Vi har x, och så tänker jag oss x-axeln, så. Vi ska ha våran funktion, och vi ska ha derivatan på det sättet. Och vi sätter ut x lika med 0 där, x lika med 2 där. Vi vet att i det här fallet så är derivatan 0, och även här. För vi utgick ju från att derivatan var 0, så det vet vi egentligen först, och sen har vi räknat ut att när x är 0 och när x är 2, så gäller det. Det vi ska ta och göra då, det är ju att ta och titta på hur ser derivatans tecken ut, helt enkelt. Och om vi då sätter in ett x-värde mindre än 0, till exempel minus 1 i derivatan. Så vi tänker oss att vi tar och räknar ut f' av minus 1. Och då sätter vi in i den här 3 gånger minus 1 i kvadrat minus 6 gånger minus 1. Räknar vi utan så har vi att den där är positiv 1, så vi har en 3 där. Minus och minus ger plus plus 9. Nej, plus 6 är lika med 9. Och det vi egentligen inte ser av det är inte att det är 9 här utan att det är en positiv derivata. Den är alltså på väg uppåt här. Och då inser vi att men den här kan vara antingen en maximpunkt eller en terrasspunkt. Men då behöver vi ha reda på derivatans värde här emellan. Så mellan 0 och 2. Ja, då väljer vi x lika med 1 till exempel. Och det spelar egentligen ingen roll om jag väljer 1 eller om jag väljer 0,1 eller 1,9. Jag kommer fortfarande ha samma tecken på derivatan.
För här emellan så ändras inte tecknet på derivatan. För då hade det stått en nolla någonstans här också. Så det vi gör då, 3 gånger 1 i kvadrat minus 6 gånger 1. Och det är i det här fallet en 3 även där. Men här får vi då minus 6 och då är det minus 3. 3 är inte intressant men minustecknet är intressant. Och det vi kan konstatera då det är att när x är 0 så har vi en maximipunkt. Och man kan se att här var x-värdena, eller y-värdena på väg upp. Här är den avtagande eftersom det var negativ derivata. Så är den på väg ner så att vi ser även hur y-värdena ser ut på det sättet. Sen vill vi veta då, är det här en minimipunkt eller möjligtvis en terrasspunkt? För den kan ju fortsätta ner efter nollan här. Så då tar vi alltså ett x-värde som är större än 2. Till exempel 3. F' av 3 är lika med 3 gånger 3 i kvadrat minus 6 gånger 3. 3 i kvadrat är 9 gånger 3 är 27. Minus 6 gånger 3 är 18 lika med 9. Och vi ser att även här är den positiv. Så vi skriver dit ett plustecken. Att den är just 9 spelar ingen roll utan det viktiga är att den är positiv. Och då ser vi att den är växande där. Avtagande, växande. Minus 0 plus. Vi har alltså en minimipunkt. Så då har vi alltså bestämt vad vi har för position i x-led. Vi har bestämt vilken typ det är. Och det man gör då är att man räknar ut även då y-värdet. Så att f av 0, vi räknar ut y-värdet där, är lika med 0 upphöjt till 3 minus 3 gånger 0 upphöjt till 2 plus 1 lika med 1. Så då vet vi att y-värdet där är 1. Och på motsvarande sätt så tar vi reda på vad har vi y-värden när x är lika med 2. Så då har vi 2 upphöjt till 3 minus 3 gånger 2 i kvadrat plus 1. 8. Och här har vi då 4 minus 12 plus 1. Så minus 4 plus 1 lika med minus 3. Och då har vi alltså konstaterat att punkten 0, 1 är en maximipunkt och punkten 2 minus 3 är en minimipunkt. Och då har vi bestämt de lokala extrempunkterna till funktionen.